Hallå! Nu ska jag ut och springa igen. Jag i lördags hoppade jag höjdhopp. Fick lite ont i knät. Det är så typiskt. Först blir man sjuk och så blir man frisk och så ska man hoppa höjd. Det var himla kul att hoppa höjd, men alltså jag fick riktigt ont i knät. Testade att springa i söndag så det gick inte så bra. Så att, men nu ska jag testa att springa igen. Det känns faktiskt lite bättre. Så jag håller verkligen tummarna om att knät kommer funka. Men jag tänkte, alltså alla ni i Älvsjö, ni kan ju, ja, ni kan hänga med mig idag, se lite grann hur det går. Så jag tänkte ta med er lite. Nu ska jag först springa till träningen och ha träning med dem jag tränar. Och sen ska jag springa lite mera sen. Att, ja, vi får helt enkelt se hur mitt knä funkar idag. Men häng med. Nej, det känns inte så himla bra i mitt knä kan jag säga. Får springa här och halta, det är inget roligt. Men, ta det ganska lugnt. Det är typ 3 kilometer till träningen. Det är som i Älvsjö. Men ja, jag får springa på här helt enkelt. Jag vet inte om det är bra att springa, men... Jag tar det lite lugnt. Får vi se. Ja, nu har jag sprungit 1,5 kilometer. Det känns faktiskt lite bättre i knät nu. Det är ju bra. Men alltså jag känner när jag springer, om jag träffar liksom marken med ett rakt ben, så gör det inte ont. Alltså, när jag springer fortare så går det bättre. Om jag springer lugnt och alltså är lite slö i isättningarna så blir det sämre. Så jag får bara springa fort nu då. Men jag måste vara försiktig också. Jag hoppas att det är bättre efter jag har stretchat nu också. Right. Här är jag. Nu har jag tränat klart gänget. Knät är lite sådär. Det är inte lite värre tror jag. Så att jag ska springa hem också. Men ja, jag är väl sådär. Jag är lite orolig över det. Så att jag... Jag får nog ta det lugnt imorgon, tror jag. Men ja, ser det. Hej igen! Nu har jag sprungit 3 kilometer, det är typ hemma. Men alltså nu känns ju knät mycket bättre när jag har kommit igång. Så att då känner jag då det är lika bra att springa lite längre. Nu när det ändå känns bra så... Springa i kapp Robert Kronberg här också. Robban, hur känns det? Oh, jävlar! Fan, du är på andra långgatan här, helt bakfull. Ja, precis. Nej, jag är inte bakfull, men du kanske är det. Ja, så in i helvete. Här är ute och springer. Så jag spelar in lite film till ljusruset. Till ljusruset, ja. Har du talat om det? Jag såg faktiskt på fio.se nyss, ja. Då såg jag ditt fula face ja, där. Ja, precis. Men det är, i Stockholm så är det 3 stycken motionslinjer som tävlar mot varandra. De som har flest anmälda löpare får ett, liksom, de får ett, så de lyser upp hela motionslinjen. Mm. Så att, och då, jag springer för Älvsjö. Mm. Och
vi leder. Så att jag tror vi kommer vinna, jag hoppas det. Det gäller att bara jobba på. Riktigt kul, men som du är så skön som bara dyker upp helt out of nowhere bara. Det är typiskt dig, Janne. Ja, men säg det, men jag måste springa med nu. Lycka till! Ha det gött! Ja, hej. Hej då! Ja, det var Robert Kromma där. Så att, det var kul att träffa honom. Fick ni träffa honom också? Nu springer vi en bit till. Fick man ju massa energi här bara för att man träffar honom också. Så att, ja, men vi har det gött. Hej. Hej igen. Det här är jag i ett nötskal. Jag har sprungit typ 4 kilometer. Snart 5. Efter jag träffade Robert. Jag hade ju tänkt sluta springa egentligen när jag kom hem. Men eftersom knät känns bättre, nu känns det ingenting. Så det är lika bra att passa på. Så nu har jag ju 5 kilometer hem igen också. Så att det är ju någon form av längre pass i alla fall. Alltså just nu känns det ingenting alls i knät. Det är gött. Här har vi min gata. Skönt, nu är det bara 100 meter till dörren. Ja, shit vad skönt. Ja, det blir skönt med en dusch och lunch. Ja, ha det gött. Träna på. Vi ses om några veckor. Hej då. Framlåren är nog viktiga att stretcha nu när jag framförallt när jag har ont i knät lite. Så stretchar de ordentligt. Duschat, ätit en banan och druckit massa vatten och stretchat har jag gjort också ordentligt. Jag stretchar framlåren ordentligt. Nu ska jag käka lunch med Geir Ove, min tränarkollega. Det ska bli gott med mat. Men shit alltså. Är det inte gött att leva, är det inte det? Ja, det är det. Alltså, här har vi Linnea.